Är du live? Nej. Vänta, alltså det är... Så, vi håller på att välkomna tillbaka till en helt ny live här på min kanal. Det var en av mina mods som ville att vi ska gå live igen. Show Liverpool, det är han som heter nu. Men jag hoppas att den modden kommer in nu alltså. Har den inte kommit in än i alla fall? Alltså han kommer inte ens in. Åh, Alex! Och det låter fett mycket alltså. Nightbot inte. Yes, jag har tagit bort Nightbot. Nej, det. Men jag kommer. Så. Men. Nej. Här, ta strupen. Ja, tack. Åh, jag föddes i Nederländerna. Holland är riktigt, alltså det är så fult där. Mamma sa att jag vet inte ramla ner från en trappa utan att gråta någonting fast det var typ 1 och så. Vad hon pepprar sönder mig. Jag ser fucking liver. Kommer. Alla på mig. Jag pissar på mig. Ja, är ni taggad? Han är 1,50. Ja. Han är taggad 24, han är taggad 85. Han är död. Bra. Fläckshot alltså! Du får spola tillbaka och kolla det där. Andra killen som gjorde det var fläckshot. Det är sniper och Big Shield här uppe. Nej, alltså jag lovar på mitt liv. Alltså jag lovar på mitt liv. Jag kan till och med heta mamma. Jag vet inte, hon kan säga att jag föddes i Holland. Så jag lovar. Du tror väl på mig? Ja. Bra. Det är alltså, va? Nej, alltså jag lovar, det är sant. Då får du bevisa. Okej, ta mamma efter filmet. Hon kanske inte kommer för att hon har hon är jätte allergisk mot så här pollen. Hon kan typ inte gå upp från sängen och sånt. Det är visst eller? Är det du som åker? Ja. Det var ju många här förut. Vänta, här nere. Nej. Det är sant.
okej. Stå på dig. Vadå? Alltså jag har sagt att du ska veta sluta pranka. Alltså. Det var ju prank. Nightbot är inte han timeoutar alla som alltså typ om man skriver hej med stora bokstäver. Han timeoutar alla. Han timeoutar i 600 sekunder. Precis när Edvin hade blivit live, eller precis när Edvin hade blivit mod, han ska veta det så här glada gubbar, men jag vet det så här svarta glada tjejer. Då blev han vet det så nice. Han vet inte banna Edvin bara för att han skrev med svarta tjejer så vet det var glada. Är det du som skjuter på mig? Nej. Nej, men det var jag. Du får inte göra sådär, okej? Okej. Jag önskar att vi var tillbaka. Är det så, Alex? Är det så? Det var i rasten. Shoot! Det var en snubbe som träffade mig båd uppe i luften. Den här snubben, alltså du får kolla på mig. Vad hände? Kan du stanna? Han är här vid mig. Taggad. Den är jag sett i. Jag tror för... Bra. Den andra är här vid mig. Fort! Vad gör du? Fort! Alltså, vad gör du? Förlåt. Jag hade 1 HP. Jag trodde att du var fett hög i HP. Förlåt. Förlåt att jag var sån. Gud. Nightbot skrev hej. Tjena. Liverpool. Ska vi gå för tryouts eller? Okej. 4 tittare, hype i chatten. Okej, hype i chatten då. Liverpool, gå in och skriv hypa då. Gå in och hype. 47 prenumeranter. Nej, 74 prenumeranter. Alltså är det inte nice boys? Liksom, tack alltså. Hype. Nice, hype upp. Alex Olsson, hypa då, hypa. Jag ska nog spela med. Ja, jag vet det. Hejdå. Jag ska inte spela med. Hejdå. Okej, jag får Alex.
ingenting. Vi tänkte bara ha... det skulle bli hype om vi hade någon tjej som heter Zelda inne på min stream. Men ja, oj, du heter ju Zelda. Wow, vilket sammanträffande. Vilket sammanträffande. Vi har en tjej som heter Zelda. Zeldis. Vilket lite sammanträffande liksom. Och typ vi men du Alex, du får adda mig. Här kan du se vad jag heter. BB. Eller ja, jag kan skriva i chatten vad jag heter. Zelda, kom du in och ut? Zelda, du får skriva om du är kvar. Och så vänta. Hashtag 0977. Där. Vadå hittar inte mig? Jag heter KBB_pusslen73 hashtag 0977. Vadå, alla som vet det, alla som är inne i streamen går in och vet det, joinar min Discord-grupp, den heter Gontic. Alla går in och men alltså det går inte alltså du går i ditt hashtag alltså. Vänta, det får jag. Okej, jag vill inte riska för mycket alltså. Ska se. Nej, ingen har addat än. Hörni, om ni vill att jag ska ha facecam, skriv ja i chatten då. Om ni vill att jag ska ha facecam, skriv ja. För att du ska samla upp till facecam. Skriv nej ifall jag inte har facecam. Själv nej, men pika mig dividend. Pika mig dividend. Pika! Vad var det du inte hör? Pika så. Pika det jäkel. Vad fan tror du att du är? Hur? OMG. Okay.
då, vad heter du? Skriv om det här är rätt. Vänta, lägg till vän. Alex. Nej, det går inte. Okej då, ditt hashtag bot. Ey, HS, alltså vad är det med dig? Subba gärna alltså. Men om du... Vadå bot? Alltså vadå bot? Vad menar du? Alltså vad heter du nu då? Hashtag. Sen. Hashtag sen då. Hashtag, hallå. Hallå Alex, vad är hashtaggen? Okej, alltså du din... Alltså du får en varning nu. 300 sekunder är du vet det bannad. 300 sek. Sekunder. Hörni, jag kommer, vänta. Tjo Elvin, och jag provar det då. 2, 1, 1, 8. Ja, där satt den! Så ja, tjo Elvin! Elvin, nu får det bara... Vänta. Du får inte acceptera friend requesten. Där Alex. Så. Ja, så okej. Nice. Streamen, jag kommer gå off för att jag kommer prata med en av mina mods här. Så hej då.